Hej och välkommen till Palles kök. Idag har jag varit i skuggen och plockat lark. Det doftar fantastiskt där hemma. Min allergi är så där, men det får gå. Jag ska göra olja, larkolja. Den är lite söt. De nya bark som kommer. Eller vad ska man kalla? Barr. De smakar faktiskt jättegott. Så jag ska plocka på här. Och sen ska jag köra in mixen med olja. Och så blir det larkolja. Kan använda till fisket, till köttet, till bara massor med grejer. Skönt när skog levererar. Så, nu har jag 200 larkar och en pinna. Den vill vi inte ha. Så. 200. Och det är bra om man har en bra blender, en kraftfull. För den ska gå sönder. Alltså doftar helt otroligt. Och 300 gram. Jag har rapsolja, det skulle vara någon neutral olja. Jag har surrosolja. Inte rapsolja, för de säger att det blir någon smak. Jag vet inte. Jag tar solrosa, 300 gram, sådär, så bara mixa den. Nu är det klar och jag har en sill här som ni ser och en... En duk här. Som jag ska silla min olja. Det lär att ta ett tag. Och passera. Vilken är ärlig grön färg och vilken doft. Och ni mer tips av saker som man kan plocka i skogen och använda. Så får ni jättegärna höra av er. Jag tar emot all tips jag kan få.